Matchen mellan Sverige och Norge inleddes med att Sverige fick en straff som Kristoffer Edlund sköt in bakom målvakten Kjellmo Boen, men ja, det var lite inte riktigt 100% bra straff från Edlund, men målbred för Sverige och 1-0. 2-0 kom efter en kvart. Johan Löfstedt drog upp det och hittade Erik Pettersson fram till 2-0. Några minuter senare i den 19:e matchminuten skulle det också bli 3-0 till Sverige. Och det var Kristoffer Edlund som gjorde sitt andra mål. Den här passningen var nu egentligen nämnad för Erik Pettersson, men den gick fram till Kristoffer Edlund som enkelt satte bollen i nätet på ett friläge. 4-0 skulle komma efter att Per Helmers fick bollen på högerkanten och satte in ett inspel som nästan tre svenskar hade kunnat slaga in, men Jesper Eriksson fick göra det och då hade vi 4-0 till Sverige. Ett mål till skulle det också bli i den första halvleken. Hans Andersson satte en djupledare till Fagerström, Kristoffer. Och Fagerström skapade sig själv ytan och friläget och kunde göra 5-0. Sen skulle ett kort tag faktiskt Norge leda den andra halvleken. För Norge reducerade i början på andra halvlek till 5-1. Och det var till sist Mikkel Häger som tog ett skott som tog först i stolpen och sen på Patrik Hedberg i det svenska målet och in i målet. 5-1 var reduceringen. Sverige skulle dock göra 6-1 genom Kristoffer Fagerström efter att Jocke Andersson innan dess missat ett friläge för Sverige. Missat och missat. Kjell Moen, den norska målvakten som var bra hela matchen, gjorde ett fint ingripande. Norge tappade bollen på egen plan halva. Gilliam hittade fram den till Kristoffer Fagerström som kunde lägga in 6-1. Fick lite ont också efter det där målet, men det gick bra för Kristoffer Fagerström. 7-1. Joakim Andersson gjorde sitt första mål och han fick bollen där utav Jesper Eriksson och så letar han skottläget och så avslutar han distinkt in bollen till 7-1. 8-1 skulle också komma och det skulle vara Erik Pettersson som skulle få göra sitt andra mål i matchen. Efter samarbete med Johan Löfstedt så gör han ju det där så läckert och har en sån balans Erik Pettersson, och då var det 8-1 till Sverige. Kristoffer Edlund skulle också få göra fler mål i den här matchen. Knappast förvånande att det blir så. Klapp-klapp-spel från Sverige och Kristoffer Edlund avslutar till 9-1. 10-1, Kristoffer Edlund igen. Ja, straff igen för Sverige. Och om den första straffen var något tveksam så är den här straffen i stort sett perfekt ifrån Kristoffer Edlund fram till 10-1. Simon Jansson skulle också skriva in sig i målprotokollet och det gjorde han efter att han inte valt att lyfta den där bollen utan istället ta den framåt och dribbla sig igenom och sätta upp den i nättaket till 11-1 för Sverige. 12-1 skulle komma och det är återigen lite klapp-klapp-spel från Sverige, Hans Andersson, och sen då via spelare till Erik Sävström som dunkade upp den där till 12-1 för Sverige. Joakim Andersson, han var inte klar för kvällen, han skulle också göra mål, han skulle göra två mål till. Det första målet var fram till 13-1 som ni ser där för Sverige. Han skulle också bli tremålsskytt, alltså Joakim Andersson, Vetlanda-spelaren, fram till 14-1. Och den bollen fick han i högerlä och vred sig in och avslutade bakom Kjellmoen i det norska målet till 14-1. 15-1 kom också för Sverige. Då var det Kristoffer Edlund som tog sig fram på vänsterkanten. Sen så letade han efter Fagerström, Kristoffer, som... Ja, jag vet inte om det var han eller norrmannen som stött in där, men jag ger det målet i alla fall till Fagerström till 15-1. Sista målet i matchen kom ifrån Kristoffer Edlund som fick börja och avsluta målskyttet i den här matchen. Kristoffer Edlund på ett friläge och kyligt och fint avslut, fin passning också utav Simon Jansson. 16-1 slutade den här matchen.